När det handlar om biogas i Fyrbodal är det en självklarhet att ha med en ko som Bella. Hon är inte bara en stor producent av mjölk, eller hur Jossan? Precis. Hon är dessutom en stjärna på att producera råvara till biogas. Man kan till och med köra 400 mil på det hon bajsar varje år. En av de fina grejerna med biogas är att det görs på saker som sällan eller aldrig ses som värdefulla. Till exempel kobajs. Men det kan också vara matavfall ifrån hushåll eller organiska restprodukter ifrån industrier. Saker som i vanliga fall är svåra att hitta användningsområden för. Och som kommuner, hushåll och industrier betalar för att frakta bort. Så här enkelt är det. Avfall och restprodukter som i vanliga fall har lågt värde får stort värde när vi gör om det till biogas. Dessutom fungerar biogasen som kolsänka. Det bidrar till att minska koldioxidutsläppen, framförallt om man tillverkar biogasen på gödsel. Nu ska vi hälsa på hos Karin Hilmer, som är en av många biogasproducenter här i Dalsland. Den tyckte det var jätteskönt. Det finns de som kallar dig för gasshejk. Hur känns det? Ja, men det känns riktigt bra. För jag känner mig nog som en shejk. Och framförallt vad som känns så bra, det är när jag själv tankar bilen. Och jag vet precis var gasen kommer ifrån. Den är närproducerad. Och sen att ha den glädjen att se bilen bredvid med en barnfamilj som också har valt en biogasbil och tankar det. Ja, det värmer ju hjärtat på en. Vad betyder biogasen rent ekonomiskt för gården? Naturligtvis är det ännu ett steg att stå på. Och det ger ju också arbetstillfällen för många runt omkring. Det ger öppna landskap. Så jag tycker det är ett väldigt bra tillskott som har kommit till lantbruket. I den lilla brunnen vi ser här pumpar vi gödsel till från stallarna. Där kommer lastbilar och hämtar den och kör det till biogasen. Efter att ha varit där och blivit biogas så går det tillbaka till den stora brunnen. Och som vi sen kan använda gödseln ute på våra åkrar. Och efter det, då blir shejken nöjd. Det är inte bara djur som bidrar till biogasproduktion. Mycket av det som blir kvar efter odling går också att göra biogas av. Bland annat potatisplast, bortsorterad potatis och baljor och rev från ärtor. På det viset blir även odlingsrester värdefulla. Jag valde en lastbil som drivs av biogas på grund av att driva miljöbollen framåt och att tekniken nu finns då med lite större motorer och allting. Och att vi kan köra med fulla stora tonnage. Bilen har ju gått nu i ett års tid, 6000 mil, och vi har ju inte haft ett enda problem under den här tiden. Nu har vi dock inte haft någon riktigt kall vinter, så vi har provat det på riktigt kyla. Men så där var det ju ett frågetecken idag, men idag finns det inga som helst problem. För att få fler att välja biogaslastbilar så tror jag att vi måste ta och bygga ut tankställen och så att åtkomligheten blir lättare för bil och släp. Och 24 meter, där har vi lite att bygga på i Sverige. Ja, det här var första gången för mig som jag tankade bilen. Så jag tog med min kollega, för det var lite läskigt. Jag visste inte hur man gjorde. Det låter mycket. Men det gick bra. Att köra miljövänligt inom tjänsten på biogas känns ganska bra, eftersom vi kör väldigt mycket. Så det är bra att vi inte tar så mycket bensin. Att vi återanvänder så mycket vi kan. För våran familj så känns det helt naturligt att köra biogas. Och vi har kört biogasbil i 10 år. Skillnaden från att köra bensin eller en biogasbil, ja, det är ingen skillnad. Man tankar och kör. Det är lite kortare räckvidd på biogas, men det offrar jag gärna för att få ett förnybart bra bränsle. Jag har läst på om biogas och sett beräkningar som visar att Fyrbodal bara tar vara på en femtedel av regionens biogasråvara.
Det finns alltså en massa vinster kvar att hämta. Snart är vi framme vid ett företag som bidrar till biogasproduktion genom att lämna industrirester. Jag står här på Dals konfektyr i Bengtsfors, ett riktigt godisparadis. Med mig har jag Marcus Johansson. Jag är produktionschef och har varit här i större delar av mitt liv. Började sommarjobba som 12-13-åring, anställd sedan 2004. Och hur länge har fabriken funnits? Den har funnits sedan början av 60-talet. Vi tillverkar godis till större delar av Sverige, Norge, Danmark, Finland, England och Europa. Vad är det för gegga vi ser här framför oss? Det är processvattnet från fabriken. Och vad innehåller det? Vatten, stärkelse, socker, smaker, färger. Och vad jag har förstått det som, så är det det som ni använder för att göra biogas? Det är det vi skickar iväg för att göra biogas. För att vårt lokala reningsverk kan inte hantera våra processvatten. Hur länge har ni hållit på med detta? Vi började testa och skicka till dem 2012. Sen har vi kört kontinuerligt sedan 2013. Härifrån åker jag inte utan att köpa godis. Nu har vi sett 3 stycken råvaror som kan bli till biogas. Vi har gödsel, odlingsrester och industrirester. Nu drar vi vidare till västkusten. Här i Fyrbodal har vi använt biogas i nästan 25 år. Det började 1996 i Trollhättan med biogasproduktion och biogasdrivna bussar i kollektivtrafiken. Sedan dess har utvecklingen steg för steg gått vidare med fler tankstationer och mer biogasproduktion på fler platser i regionen. Granne med den bohuslänska idyllen här på Smögen ligger det flera framgångsrika fiskindustrier. Tillsammans producerar de nästan 80% av all den sjömat som förädlas i Sverige. Med så stor fiskproduktion blir det av naturliga skäl också väldigt mycket fiskrens. Tidigare betalade industriföretagen stora summor pengar för att frakta bort det fiskrenset. Men idag finns det smartare metoder. Ja, precis runt oss här har vi ju 3 stora sjömatsproducenter. Orkla, Lerøy och Malanor. Och när de producerar sin mat så bildas det också mycket rester. Fiskrester och andra organiska rester. Och vad gör ni sen? Det tar vi hand om. Vi pumpar det mesta över till oss här på Renahav. Tar vi hand om det och producerar biogas. Den biogasen säljer vi tillbaks till industrierna och där kan den ersätta fossila bränslen. Dessutom tillverkar vi el och hetvatten utav den här gasen. Tanken här bakom mig är fylld av bakterier som äter upp skiten i processvattnet. Så egentligen är de djurskötare här på Renahav. Vårt sätt att jobba minimerar ju och minskar utsläppen till både hav och luft väldigt mycket. Och vi kan minska transporterna. Vi har ju tagit bort ungefär 10 tankbilar per vecka som kördes väldigt långt. Norge, Danmark, Halland, Skåne och som nu istället transporteras 100 meter över till oss. Och det här ger naturligtvis och kan användas av industrierna runt oss som en konkurrensfördel på marknaden. Faktum är att Renahav blev världskändisar 2017. Då bad regeringen dem om att vara med och berätta om sitt projekt på The Ocean Conference som anordnades av FN. Deras exempel visar att miljösatsningar kan gå hand i hand med goda affärer. När vi ändå är inne på ämnet mat kanske vi ska ta en titt på oss själva i rollen som konsumenter och producenter av biogasråvara. För mig har det varit självklart att källsortera avfall ända sedan jag var liten. Men jag har inte tänkt så mycket på vad som egentligen händer med avfallet. Undra vad andra människor tänker. Vet du vad som händer med avfallet i din bruna påse? Jag tror det läggs på hög. Och vad händer sen?
Att det blir till jord typ. Här är Wilhelm. Han är snart 6 år. Wilhelm, jag tänkte ställa en fråga till dig. Går det bra? Ja. Den här påsen brukar ju du slänga mat i. Ja. Och sen så slänger ni den i soptunnan. Ja. Vad händer sen? Jag vet inte. Nej. Vad är det egentligen som händer med den här påsen? Det är dags att kalla in expertis. Per Rundahl, du jobbar på Trollhättan Energi. Vad är det som händer? Den här påsen, den kommer bli prima biogas. Men matavfall är inte den enda restprodukten som kommer från oss människor. Det finns annat också, sånt som vi lämnar ifrån oss på toaletten. Eller hur, Per? Ja visst. Kom så ska jag visa hur det går till. Nu är vi nere i avloppsreningsverket på Arvidstorp och det här vattnet kommer in. Så det är alltså hit allting kommer när jag spolar? Ja, precis. Nu är vi i sedimenteringen. Och vad är det för någonting? Det är här vi separerar allt det organiska materialet, alltså slammet, som sedan ska bli biogas. Häftigt. Jag spolade, vi var nere i berget. Men Per, jag förstår ändå inte, vad är det som blir biogas då? Ja, men den här härliga sörjan som vi har fått ur den här försedimenteringen, den pumpas upp till de här rötkamrarna som är här. Och där så arbetar våra bästa medarbetare och så gör de biogas av den här sörjan som vi har sedimenterat och fått bort från avloppsvattnet. När vi lägger till matavfall och avloppsslam har vi 5 råvarugrupper. De finns naturligt där vi lever och bor. Att biogasproduktionen har stor betydelse för hela regionen är någonting som engagerar Martin Karling. Han är ordförande i Fyrbodals kommunalförbund. Biogasen har en väldigt positiv utveckling just nu och det är väldigt mycket som är på gång. Och man kan säga att redan idag så har vi många fordon, bussar, ett 50-tal för Västtrafik och i kommunerna så körs det runt kanske 600 bilar som går på biogas redan idag. Och vi ser en potential för att det kommer att kunna öka i framtiden. Sen är det ju så att det är en process för att komma dit, men vi jobbar med att fler fordon, fler ska kunna bli användare och brukare och det är lite det som är nyckeln, vi måste hitta mer avsättning. Det är kanske 20% idag av hela råvaran som används. Och skulle vi kunna öka det, då skulle vi kunna bli mycket mer helt enkelt. Det är ju det som är så fint med biogas, att det inte bara är ett bränsle. Och därför blir det lite missvisande när man jämför med andra bränslen. Biogas leder också till sysselsättning och jobb, och inte minst på landsbygden. Då pratar man kanske uppåt 500 arbeten. Och det blir inte arbeten på en enda plats, utan det kan bli en spridning på den sysselsättningen i hela vårt område, vilket ju också är väldigt positivt. Jag är övertygad om att biogas som energikälla kommer fortsätta växa i många år framöver. Kan du ge några exempel på nya användningsområden för biogasen? Ja, för större anläggningar så är flytande biogas en trend som man då kan använda till tunga lastbilar. Och skulle den produktionen öka betydligt mer så skulle man även kunna använda det till fartyg. Finns det några fler exempel? Ja, jag tycker det verkligen är spännande med utvecklingen av personhybridbilar där man kombinerar gas och el. På så vis får man ju verkligen en bil för den moderna fordonsflottan som har svenska drivmedel. Och sen ska vi inte glömma biogödseln som kan ersätta importerad konstgödsel. Och på så vis sluter vi verkligen kretsloppen. Och ganska snart så börjar EU-krav på separat insamling av matavfall att gälla. Hur kommer det påverka matavfallshanteringen, tror du? Det kan ju bli en stor fråga, särskilt för de mindre kommunerna. Idag är det faktiskt bara 20% som inte samlar in matavfall. Men som du säger så måste ju snart alla göra det. Och det man kan se är till exempel då att kommuner kan gå samman och bilda gemensamma anläggningar för att ta hand om matavfallet och bilda biogas istället.
Och då slutar man i kretsloppen och tar vara på både energi och näring. Och i Fibodal så används ungefär en femtedel av biogasråvaran. Vad krävs för att hela potentialen ska komma till användning? Ja, som medborgare kan man vara med och påverka. Men i sådana här stora strategiska beslut så är det ju politikerna som får visa vägen. Och sen så är det ju även upp till företag och industri att fundera på hur de bäst kan ta tillvara på sitt avfall. Biogas är en värdefull resurs. Framförallt den biogas som kommer från avfall och gödsel. Det är den biogas som har störst miljönytta. Därför satsar också regeringen nu för att främja konkurrenskraften för biogas både på kort och lång sikt. Nu är den här resan slut. Vi är tillbaka där vi började, vilket känns helt naturligt eftersom biogasproduktionen och konsumtionen är som ett eget ekologiskt system här i Fibodal. Vi konsumerar det vi producerar om och om igen med minimala effekter på vår omgivning. Ju mer råvara vi tillför, desto större blir cirkeln av de fina effekterna. Josefin, är det okej om hon får lite belöning nu när hon har varit så duktig? Självklart. Ja. Åh, vad gott. Fyller vi på med lite bränsle här i biogasfabriken? Duktig du var nu, Bella. Hon är värsta stjärnan här. Nej, Bella vill inte gå. Duktig idag.